Lägg stamina igen. Och lägger där runor. Five, four, three, two, one. Mask efter det här. Kör. Jag efter. Soak. 3, 2, 1. Kevin, sista. Det är första. Linus nästa. Aslan. 4. 3. Och min. 2. 3. 3. 1. 3. Lite grepp här. Och fylla. Byt. Ja, alla av oss. Stanky. Börjar nästa. Kör. Gat man efter. Kör. Soak. 3, 2, 1. Och den sista. Kan köra. Aslan. Ren efter. Kör. Nörex efter. Kör han här så. 4. 3. Och Kevin. 3. 3. 1. Gate efter den här. Gate. 2. Mycket space och bait här nu. Bait good. Soak. 3, 2, 1. Bait. Hållas. Ge efter. Kör. Mask efter. Delaya lite hållaren kanske. Kör. Kan köra. Vi kan resa tidig om 15. Så. Mini. Vi måste gå till kanten om vi kan resa. Konjektor utan nästa. 4. 3. 2. 1.
2 1 3 Är det någon som kan gå på uppe 3 utan att försöka ta tag i det eller? 2 Jag kan göra det. Okej. Då måste jag ligga nedanför kanten. Ja, jag ser. Jag har fortfarande värt upp dig. Ja, jag missade ju hela allting nu. Vi kan dela på dig på nästa. Leta bra här. Soak. Jag kommer inte hinna in i den där. Nästa bara, så jag går ner där och stoppar på dig. Wait. Tänk på att han har en staxer då. Om du behöver något. Linus. S-land efter. Kör. RX efter. Kör. Ställ och lämna en länge på nästa bait. Vi kommer behöva gate då. Vi kör lite grann om du kan. Jag la gate. Wallace. Den ligger i skit nu. Ja, jag ser. Tanky, kör. Den kommer ju ont. Jag lägger om. Second pot. Då är det nästa, kör. Någon lotta för mig. Soakar jag bara nu. Och Nordian efter. 3 1 Gate. Står i facken bara. 2 Vi vill knocka där i slutet när jag ser till att ryggen är clear. Allt håller upp i livet. Vi är under boss blast. Alla defensivt nu har ni ju lite svart. Pumpa boys! Åh! Pump! Det är bra! Spiggy! Fan vad nice alltså! Det var ju så lätt om jag inte blev sprängd av någon som pre-mover då. Jävlar! Jag spelar så dåligt på det.